Jag heter Henrik Dieder och arbetar som HR- och hållbarhetschef för Scandic Hotels i Sverige. Vi har hela världen på besök på vårt hotell varje dag, på alla våra hotell. Och vi gör allt vi kan för att spegla den gästen så bra som möjligt, både i ålder, i kön, i var man kommer ifrån i världen och vad man tycker om att göra på fritiden och vilken mat man gillar och så vidare. Vi ska vara ett jordklot i miniformat på varje hotell, då vet vi att det blir en extremt bra leverans till våra gäster, till den servicen de vill ha. De senaste åren har vi framförallt fokuserat på två nyckelgrupper. Den ena nyckelgruppen är nyanlända som har kommit till Sverige. Framförallt kockar har vi gjort stora insatser för. I andra änden så jobbar vi mycket just nu i förorterna, i de större städerna i Sverige med att få nästa generation på arbetsmarknaden att ett, upptäcka besöksnäringen och två, såklart vilja jobba hos oss. Och där har vi riktade samarbeten i princip i alla större svenska städer idag. I konkreta utbildningar, mentorskapsprogram, besök på hotell, praoplatser, praktikplatser, till att rent coacha in en syrisk souschef till att bli souschef på Malmös Scandic Triangel. Vi på Scandic är superstolta över att vara nominerade till Mitt Livs förebildspris. Av flera skäl. Ett skäl är att vi lägger ner mycket tid, kärlek och energi på själva mötesplatsen vi jobbar med tillsammans med Mitt Liv på. Till de resultaten vi får i anställningar och kunskap som vi får tillbaka till Scandic från Mitt Liv och samarbetet vi har. Plus att vi är glada över att vi har samma grundvärderingar och det gör att det är väldigt lätt att jobba ihop och det ger en bra energi. Och tillsammans blir det både ett kvitto men också en stor bekräftelse på att vi gör något bra. Jag hoppas att vår inkluderings- och mångfaldsbild på Scandic om 10 år innebär att vi har hela världens egenskaper, och förmågor och längd, bredd, höjd, vikt och utseende och allt vad man kan tänka sig på alla nivåer i företaget. Vi har kommit långt upp till yttersta toppskiktet. Där har vi lite kvar att göra, framförallt i den kulturella mångfalden. Vi har åldern där, vi har könsfördelningen där, men den kulturella mångfalden behöver vi slå igenom ett steg till. Och det kan vi se i våra talangprogram att det är på väg.